En normal dag, om det är skön kyla ute, så har jag alltid ett undersäde på mig, typ Falkes. Det här är väldigt bra på att transportera ut fukten från kroppen. Och oftast är det 5 plus i Skåne, är det minus 5 i fjällen, så räcker det att ta på sig jackan utanpå. Skulle sen vara lite kallare så brukar jag lägga på ett mellanlager. Och då har jag en tunn t-shirt som är bra på att inte suga upp fuktan utan transportera den vidare. Den får gärna sitta lite så lagom löst. Och så på med jackan igen. Skulle det vara ännu kallare så kan man antingen ta på ett annat mellanlager eller komplettera med ytterligare ett. Vi utgår från att det är lite busigare kallt nu. Så jag tar ytterligare en tröja på mig. En tunn kraft. Så, det känns som att jag är redo för en riktigt kall dag i spåren. Skulle man sen vilja så kan man, oavsett vilket underställ man har på sig, använda en väst för att komma igång i körningen innan man är lite varm i kroppen. Det är alltid bra att vara lite kall när man går ut, för svetten gör ju att man snabbt, eller aktiviteten gör att man snabbt blir varm. Då kan man börja köra med väst på sig och sen tar man bara av den när man blir varm.